De flesta som är på Hultsfredsfestivalen, de hänger ju här ute och kollar på banden och umgås med folk. Men som på alla andra festivaler så finns det ju såklart ett backstageområde. Och det är det vi ska gå in på nu. Häng med här. Här uppe, här sitter liksom branschfolk och press och tittar på konserterna så de slipper gå ut. För de som inte orkar stå och trängas. Och här bakom, här finns massa bord där folk sitter och hänger och dricker festivalöl. Och här borta finns två tält. Ett där pressen sitter och jobbar för fullt just nu. Och sen så lite längre fram här har vi en bar. Tar vi oss ner här. Och för alla de som inte vill äta den här festivalmaten som de alltid serverar här ute, så finns det en hel restaurang här inne. Det kanske inte ser så jätteelegant ut, men det, jag kan lova att det är porslinstallrikar, det är silver, jag kan inte silverbestick, men det är bestick, riktiga bestick. Längst in i VIP-området, det är här det ligger det allra heligaste. Det är här artisterna är. Detta är super-super-VIPen. Och hit får vi absolut inte gå egentligen. Men nu har vi fått en liten dispens. Och därför ska vi ta oss in här och se vad som händer. Vi ska se om vi hittar några stjärnor här. Någonstans här inne sitter Robert Smith i The Cure och häckar. Någonstans sitter ja, alla akterna för ikväll. Det är här inne. Här duschar stjärnorna. Här. Det är otroligt. Imorgon kommer Noel Gallagher duscha här. Borta. Här i det här tältet har de byggt bås. Där varje akt har sitt eget lilla, lilla rum. Vi får inte gå in här, men vi tar lite tjuvkik. Här inne. Får inte gå in? Nej. Det är kul att se. Detta är så VIP det kan komma. Vi har varit på VIP-området, vi har varit på backstage-VIPen. Här är super-VIPen. Här bakom sitter The Cure just nu. Igår satt Stone Roses där, imorgon sitter Noel Gallagher där inne. De har ett privat litet rum där de hänger. Och det här är så stort. Det här är så stort! Än så länge har vi inte sett några riktiga stjärnor här backstage, men det kanske kommer... Du har inte rätt band. Nej, jag har inte. Jag måste inte. Tyvärr avvisa dig härifrån. Jag tror vi måste gå. Ja. Ja, det var kul att se. Kul! Tack, tack!